Ja, det är trevligt, det är kul. Ja. Under vilka rubrik? Man kan vinna flygning om man beger sig bort till Skånska Dagbladet tält. Men jag har en liten kille här som heter Linus Lennartsson som redan tidigare har vunnit läsartävling. Nej, jag läser det. Jag läser det samtidigt som Per Cederqvist startar i sin Det här vill han tagge mot från 1935. Man ska faktiskt inleda den här exposén över Eslövs historia från 1912 till idag. Jag läser här motiveringen. Nu när Eslöv firar 100 år, jag hoppas min drömresa till månen får. Den är som sagt från 1912.
Jag ser verkligen när man flyger. Ja, man jobbar med sin tidsamma bil.